It's glitter! Nej, papi! Hej allihopa, välkomna till dagens vlogg, så säger man. Klockan är 11.21 och om 9 minuter måste jag ställa min bil på ett jobbet. Jag ska packa. Jag är den 25. Nej, men för nästa gång. 25 december, ni bara, jobbar på jul, men jag är bara taggad, typ, alltså. Från 15.30 ska vi liksom vara hos några gäster, va? Det är också fram till stress i alla fall, det är bara kul att få lite pengar. Alltså, de här pengarna får jag dock inte i januari, men det är väl kul att ha pengar efter liksom USA. Men inte blir helt bankrutt eller vad det heter. Men jag ska jobba från 12 till 16.30, så jag kommer lite sent till Hanna. Men jag är med mig, alltså jag åker direkt dit, så jag kommer inte vara så snygg. Vi brukar fira den 25 hemma hos mormor, men mormor känner sig lite så sjukkrasslig i år. Vilket är jävligt synd. Och typ, alltså det gör mig jätterolig, typ, om jag ska vara ärlig. Så vi ska firas hemma hos en av mina kusiner i familjer. Hanna, hennes familj, ja. Vilket vi aldrig gjort förut, så att that's fun, I guess, men kommer aldrig bli samma som alltså, hemma hos mormor, liksom. Jag hoppas att hon känner sig bättre nästa år, så vi kan fira då, för jag känner att ja, jag vet inte, jag blir bara lite nojig. Nu är det så att jag har det här, jag vet inte vilka, så. Jag ska packa ner mina hörlurar och så åker vi sen. Vi hörs. Så, när jag är framme, klockan är bara 41, så det tog typ 4 minuter snabbare än vanlig tid. Jag är framme som sagt och tänkte på min jobb, och vi hörs sen. Jag ser inte så mycket. Hörs jag om, vad blir det, 4,5 timme? Så, nu har jag precis slutat och bytt om. Jag hade på 7 timmar och har jobbat sen där, så jag är inte rådhungrig. Nu ska jag gå och köpa någon mat, sätta mig i bilen och köra hem till min släkt. Alltså bara köpa en sån, man får glatt äppelbit och en varm dryck när man jobbar här. Och så kan jag typ såhär kycklingburg, alltså såhär lite, för jag ska äta en massa julmat där liksom. Det här är mitt pass för året, säger hon, kör på. Nu, idag efter dagens pass så gillar jag jobbet mycket mer. Alltså igår var jag, eller förrgår, jag var så jävla lack och bara ville sluta. Nu så känns det ändå rätt bra. Och jag fick min namnrycker av TV, bara tvärligt blogg vad det är folk utanför, tror jag. Jag känner. Alltså idag så var våran läsk var helt slut. Alltså jag hade ingen kolsyra eller någonting. Och alltså det var så jävla många, alltså det var sju så många i beroende av läsk, för att det var flera som bara, nej men då avstår jag, så köpte de ingenting. De bara gick därifrån för att det inte var så läsk, och de kom från kassan, för det var skyltar överallt så här, på våra vissa kiosker man kan beställa från. Så skyltar överallt där och fram vid kassan, så man ingen skulle såhär råka beställa läsk liksom. Fast det råkade jag säga i alla fall. Då, oh, gud gott, jag är helt slut. Då i alla fall så bara, och så sa jag såhär, vi har ingen läsk, för de behöver beställa mer läsk. De bara, vänta, har ni inte, men gud, vad beställde man då? Jag bara, vatten, milkshake, lättöl, Monaco Naturel, Monaco Citrus, frappes, alltså det är hur många som helst, alltså läsk är inte allt, alltså jag vill, för att de har såhär världens craving för ett cola glas liksom. Då kan man liksom gå och köpa det, alltså. Jag fattar inte. Det är fan sjukt, alltså. Nej, de här lite släktingar, Emma och morfis. Inte mormor med. Men vi har varit hemma och hämtat lite, som vi glömde. Men gud, man får inte glömma glass. Glatt, lax! Men gud, jag kan inte prata. Vi har pratat om att man inte behövde den. Nej, lax är livets viktigaste måltid, så att säga. Nej men gud, vem har låst den dörren på en släng? Åh, herregud. Hämta ner det bordet för Emma, eller Anna och Emilia skulle på det. De ringde. Åh, herregud. Var du bort dit och stackar? Jo, det var alldeles nyss. Blogging time! Du är en tvilling. Nej, men gud. Jag funderar på att bli just. Vart är kom? Ja, oj. Du och Olpis och Lisa kan ha en kanal. Jag får massage här. Jag tänker inte skaffa YouTube. Ingen hade velat kolla på mig. Så har vi ju snyggingen på kalaset. Åh, vackrast av alla. Gå inte nära sig. Aggressiva. Det är bra med så att säga. Ja, det där var kul. Får jag röra? Nastrobia. Säg Nastrobia. Nazrobia. Nu är det skål, fast jag står samtidigt. Nazrobia. Nazrobia.
Nasda Robi. Är det Nasda Robi eller Nasda Robi? Nasda Robi. Nasda Robi. Nasda Robi. Ja, men lugn och lugn. Kör, vill du byta gaffel med mig? Vilket smått. Vilket har han? Nej, men kolla på den. Men tvisar jag bara. I dagens fisk. Idag testar vi på nytt dessert. Hon Jag vet inte om man säger förrörelsen bra. Nu ska Hanna göra en julklappssal. Yay. Det här är på, det här är inget, det här är tvång. Ja, det här är kanske lite tvång, men det tycker jag. Nej, men jag gör inte. SES 2 hjärtan. Ruska eller Michelle ansikte med hjärtformade ögon. Blinkning med ett öga och utsträckt tunga. Fästa och ring mig då. Blinkning med ett öga och utsträckt tunga. Låter du sådär nu när man ringer? Ja. Say hello to the vlog. Hallå bloggy. Oh. Lilla bloggy bloggy. Oh. Det kan jag göra. Yeah, now we're going to Michelle, you want to wait. Nu måste vi fixa det. Yes. Vi sitter här och väntar på tomten. Och en komma. Ja, Anna och Emma. Men Tove, ja, vad Emma. Händer med knät? Emma, Anna och Emma. Jag vet inte, men det är lite bättre nu faktiskt. Hallå! Hallå! Hur är det med jobbning? Filma mig istället. Michelle, vad ska du göra i USA då? Har du något sånt här mål med resan? You're so cute, grandma. Ja, nu ska vi inte ta mer bilder där. Det är ingen bild. Det kommer läggas upp på internetet så kommer alla se det. Men jag vill inte bli sedd på internet. Jag ska stämma alla som lägger åt mig på internet. Ja, då kommer Michelle. Vi kommer behöva ge dig massa pengar. Nej, vi ger dig så du kan glimra. Så dina finnar kan skimra. Varsågod! Wow, vilken vulkaner. Det var väldigt tryggt. Snyggt jobbat. Ja, men jag är ju rätt. Om du någonsin undrar varför jag alltid är så poppin, there you have the answer. Ja, det här måste vara härligt. Hur vet du det? Nej men gud. Du fick en så kallad highlighter för de som inte hängt med. Ni som lägger på över kinden. För de som inte har skrynklor då med andra. Fast highlighter, det ska man alltid ha. För då kan man säga. Är det lite för ros? Nej. Det här är när jag också. Men det här kommer att slänga ut. Kolla här på mig nu. Om ni alla kollar på mig och på min kin så ser ni att jag poppin. I'm fierce. Det är liksom därför. Man lägger den där, alltså den där är skitbra Michelle. Den är bättre än Anastasia tycker jag. Särskilt den är bättre, den här lila, kolla på den lila. Så där är jag bara lärare kan jag tala om. Jag har en tack så mycket så att jag har en som är mitt. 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 Bakat har ni gjort bra. Vad är det för något? Emilia har bakat. Det är en nötbotten med chokladkräm. Eller då bara två eller hur som gäller? De ligger dana. Sí, bueno, y aquí es helado. Helado. Y también... Crema? Nej, var det rätt? Jag bara gissar. Hej, klockan är nu strax före 11 och jag har hoppats mitt hem. Det är bara jag hemma för vad andra är kvar. Jag har åkt på hemtid för jag ska ta upp mitt rum och packa och redigera den här vloggen. Alltså jag har ganska mycket att göra inför imorgon. Och vi flyger till Madrid och efter Madrid så, eller vi sover en natt. Och så åker vi till Dallas, alltså södra USA dagen efter, alltså den 27. Så att vi väntar i vloggar för det. Titta med sina julklappar först, alltså bara väldigt snabbt. Jag kommer inte göra någon julvideo för jag kommer inte hinna det. Jag kommer inte att handla på mellandagsrean och vilket jag bygger annars. Så att jag tänkte bara visa lite snabbt och smidigt och bara liksom, alltså ingen stor grej, ingen personlig, så här enskild som jag brukar göra. Jag fick först ifrån min kusin Hanna och hennes familj så fick jag en highlighting palette som ni såg tidigare i vloggen. Det här är från Sleek då och sen så är det enbart fyra
här att så här jag önskar mig, så det är perfekt. Svinnice. Jag står på länden hemma, inte med inte i USA, för jag känner att jag kommer att köpa det. Jag ska köpa liksom massa highlighters, så jag vill inte gå sönder och så. Förstår ni? Jag ska ju typ inte med mig något smink överhuvudtaget. Alltså jag ska verkligen låta mitt ansikte andas och min plånbok luftas. Bara shoppa så mycket. Av Hanna och min fick jag även det här kittet ifrån Formula 1006. Jag har den här i mitten och jag tycker om det jättemycket. Nu fick jag även på andra ansiktsmasker, så that's perfect. Av mina föräldrar fick jag bland annat Camilla Läckbergs Mod och Mandeldoft, en bok. Jag brukar vanligtvis inte alls läsa böcker och verkligen inte Camilla Läckbergs böcker i alla fall. Men just Camilla Läckbergs, det är lite rolig grej, för jag följer henne på Instagram och så pratar med henne ganska ofta och så här. Hennes syrra spelar också handboll, alltså så här. Jag pratar ofta om henne och Martin Melin och alla hemma. Och sen så här med att ni ser att bara boken själv i sig är ganska smal, men det är 228 sidor. Men i den här boken så är det ytterligare liksom, det är tre olika noveller, så det passar liksom bra att ha i sovstolen nu i USA. Så jag är ändå liksom glad, även fast jag inte läser så mycket böcker. Sen så av Emma, vilket är en annan kusin och hennes familj, så fick jag presentkort på Gina. Och även en liten sån här Sephora duschkaj för allt sånt, så det känns bra. Följ traditionen så att säga. Jag är lite osäker med alla julklappar, för jag kan annat då, jag vet faktiskt inte. Men jag vill även pengar och ett par längdfärsskidor och längdfärspexor. Nu fick jag den här koftan från Puma som är så bra att träna, för den är väldigt liksom tajt och luftig och så allmänt skön bara. That's nice. Sen fick jag den här väskan av min farmor och farfar. Den här strandväska. Vi fick såna här Rädda Barnen. Jag läste upp det i gårdagens vlogg. Men liksom ett paket typ att man hjälper dem ibland att ett kläpaket för att hålla dem varma under den kalla vintern från flyktingar från Irak. Så det är ju svinbra verkligen. Vi fick även det idag. Hela vår familj så här. Ett klädpaket och ett barnpaket och så här, sånt där. Av farfar. Eller morfar. Sen fick jag pengar av mormis och morfis. Sen fick jag även en hårkräm. Som jag sa, recovery cream typ. Men jag bytte den mot pengar istället. För jag behöver pengar inför USA. Sen fick jag 4 biljetter. Så that's perfect. Det är liksom 4 biljetter här. Plus 7 stycken som jag fått för jag är elevambassadör. Så nu måste jag upp bio 11 gånger innan januari. Nej, innan september. Så om någon mer vänner ser det här och lite biosugna, hit me up. Jag fick även förlängt gymkort. Den som Malmö, men mamma tyckte hon var jätterolig som skrivit en fel bil. Jag fick förlängt gymkort på fiske, så det är så nice. Här fick jag även, ja just det. Alltså jag önskade mig bara pengar och procent på fiske, så jag fick liksom det jag önskade mig. Så jag är väldigt nöjd. Jag fick även procentkort på Coco Panda. Vilket är bra. Där säljer de, alltså highly recommend. Det här är ingen sponsorship eller någonting. Men alltså Coco Panda säljer så jävla mycket smink. Fraktfritt. Cruelty free. Och billigare än på andra sätt. Det är höjt mascara. Vi kan se så här 4 stycken. Då också är 3 av dem slut. Men alltså, en sån mascara på en vanlig affär kostar kanske 150 spänn. Coco Panda kostar 63. What the fuck? Alltså det är fan sjuka summor. Och alltså allt är mycket billigare än så. Alltså, highly recommend. Och Cookie Pandis, om ni vill sponsorship me, feel free, alltså jag kommer prata gott om er hela tiden. Här fick jag en liten lapp för att jag fick pengar, så att jag har pengar. Och slutligen så fick jag en Moroccan oil av mina morföräldrar. Kul ju. Min hår var faktiskt slut, jag ska testa den här. Jag tänkte så, jag tror att den skulle luta godare, men ja. Det skulle bra. Det var allt jag fick, tror jag i alla fall. Jag är också väldigt nöjd och hoppas att ni är nöjda med dagens vlogg och min lilla julklappsvisning, så hörs vi imorgon med en vlogg nu i Spanien. Puss och kram! Skumbanan!